Välkommen till Kleppens Big Airbag, den största enskilda satsningen inom freeski och snowboard någonsin. Och nu ska vi se vad åkarna har att säga om det här. Häng på! Häng på! Här står vi med Sven Togren. Vad är dina spontana reaktioner nu när du har testat den här nya airbagen? Ja, men dels är det att det är svinkul att bara ha en session i december när man aldrig får poppa för att det är aldrig tillräckligt med snö för att bygga stora hopp. Och dels att bara kunna så här nöta vissa trick och testa nya trick som man har bara drömt om. Och sen ser man alla kids typ som skickar från trippen för första gången, så tänker man så här: shit, det där hade jag handsvett för i 7 år liksom. Kul för dem att de slapp den perioden att bara gå och nöja över saker, utan man kan bara testa det och det är safe och det är, ja, fett roligt. Framför oss har vi starttornet som är 17 meter högt, 37,5 meters fallhöjd. Rätt ner. Ja, jag skulle gissa på upp mot en 200. Men vi kan ju räkna och se hur många det är. 3. 83 trappsteg. Det var lite långt bort från 200, men Jesper Tjäder, den gamla tupp. Hur känns det att ha en Big Airbag här äntligen i Kleppen? Det här är helt sjukt, vet du. Det här, alltså nu är det bara börja slänga grejer. Sånt man har grubblat på i flera år, vet du. Så nu blir man inte orolig. Nu har man inget att skylla på. Får vi filma när du åker nu, eller är det hemligt? Nej, vi kan filma. Nu latchar vi bara. Okej, grymt. Han droppar in switch. Dubbel. Åh! Ett speciellt material det här som ska kännas som snö. Det kanske ser ut att göra ont, men det gör det inte. Ni kanske undrar hur stor den här Big Airbagen är, och det kan jag berätta för er. Den här är 2200 kvadratmeter, 22 meter bred, 48 meter lång, och allt det här motsvarar 13 000 badkar luft. Det är väldigt mycket det. Polybompompa. Nu har vi fått sett Kleppens nya Big Airbag. Emil Granbom tackar för sig. Tillbaks till studion.